Dolly Style har nu 4 gruppmedlemmar. Ja, Holly, Molly och Polly säger nu hello, hi! Till Jolly, som brukade vara Molly. Okej, bakgrundsfakta. Medlemmarna i Dolly Style byts ju ut ibland, och tjejerna bakom de här färgglada perukerna heter ju inte Holly, Molly och Polly, utan det är typ karaktärer de spelar. Skaparen av Dolly Style har tidigare fått kritik från gamla gruppmedlemmar i en dokumentär. Bland annat säger de att de blivit dåligt behandlade och behövt se ut på ett visst sätt. Till exempel vara smala och ha på sig korta kjolar. Men gruppens grundare menar att dokumentären var vinklad och försökte få projektet Dolly Style att se dåligt ut. Och nu kommer alltså en gammal gruppmedlem tillbaka igen som Jolly istället för Molly, som hon var förra gången hon var med.